Han sa han ville värta för mig. Visst är lovde han för alltid och ha galta på mig. Och folk som för var halta för mig, välta och var ännu ut i gatan utan gränser på sig. Uansett vad du har gjort är uavgjort. Uansett säger folk en tapas som dig. När folk så för var halta för dig, välta och var ännu ut i gatan utan gränser på sig. Nu blir det dålig stämning och kusten är och håller det väl liv. Så jävligt dålig stämning, kärra genom luften som en kniv. Varma tappar du spar på det, ha det i lommet, ta vare på det. Bara ett tillfälle graviditet, varje män, ADHD. Marie menar vi lar det gå ner utan att en gång förklara något mer än att faran är svära och svaren är hängande över där harnarna är. Hoppen är högt över taken är trä. Tullingar som kan tillåta sig det. Och då var det så fint, var det så fint. Är du för sint eller var det för fint? För många turar på bara på bin. Inte fara att svara på bara på bin. Bara på bara bin. Vi var en kopi när i Ladegårdsgatan. Vi var på ni. Så blir det dålig stämning. Kunsten är att hålla det väl liv. Så jävlig dålig stämning, kärra genom luften som en kniv. Detta är en dålig idé. Det finns tusen brunnar till att gå undan. Detta är en dålig idé. Det finns tusen brunnar till att gå undan. Jag har ögonen lukit av ögonen. Lucket, bara se på min mamma, har ögonen lucket. Jag kör på säcken med ögonen lucket. Nu henne på ratten, har ögonen lucket. Har ögonen lucket, har ögonen lucket. Bara se på min mamma, har ögonen lucket. Jag kör på säcken med ögonen lucket. Nu henne på ratten, har ögonen lucket.